Nej, men se någon på er. Hallå, hallå, hej. Jag höll på att försöka. Jag ville ha ett band här faktiskt på min mössa. Och jag höll på att försöka med den här nyckelbandet och sätta dit. Aj, vi får göra det sen helt enkelt. Men jag tror faktiskt att det kan bli riktigt schysst. Och idag är vi i Adopt Me. Vi har något viktigare att göra idag. Och vi ska spela in en Roblox-video i Adopt Me. Oj. Shh, vi får vara lite tystare. Nämligen så att vår lilla ekorre sover. Okej, nu sover vi också. Vår ekorre sover. Okej, fortfarande sömnig. Jag tror faktiskt att... Okej, nu somnar jag. Jag kommer nog byta ut vår ekorre mot Candy. För vi ska flyga. Vi ska flyga ner på stan. Jag har hört att det är någonting väldigt, väldigt viktigt. Någon de har pratat på tvn i Adopt Me. Att vi alla måste lyssna på. Och vi ska väl se helt enkelt vad de har för någonting att säga. Jag vet inte exakt vad det är för någonting de håller på och vill berätta om i Adopt Me i alla fall. Men jag har hört i alla fall att det är någonting som inte är riktigt hundra. Vad det är, jag vet faktiskt inte. Men vi undersöker det vidare. Hallå, vad handlar någonting det här om? Hallå, kan ni berätta det för mig? Varför är alla så himla uppror? Alla är helt tokiga. Och springer omkring som galningar här. Kan de förklara för mig vad det är som händer här? Hallå? Oh, här verkar vara någon som vill förklara situationen. Det blev så att det har gått en sjukdom och alla blivit barn i adoptionen. Och inte nog med det så har vi faktiskt en väldigt skum person som... stiger omkring här i stan. Och så försvann hon. Åh nej, titta, här är en tjej till som springer. Titta, den här Mira. Hon måste vara hemlös hon också. Det den här tjejen sa. Hon sa att det är massa hemlösa barn som behöver adopteras i Adopt Me. Och det är sjukt mycket barn också. Här är ju någon som står här. Men gud, stackaren. Jag undrar om vi ska försöka adoptera den här Mira. Mira, kom fram hit. Okej. Okay. Det verkar som att det är någon annan som är förälder. Vi måste kolla. Är det en massa barn som behöver adopteras? Då måste vi adoptera dem. Vi ska se här. Åh nej. Det finns en massa barn här att adoptera. Och nu är hon liten också. Är det på grund av den här sjukdomen som har gjort det? Att alla blir barn och man måste ta hand om dem. Här inne ligger någon lite stackare. Okej, okay, jag tror faktiskt att vi får ta med dig. Jag är den som verkligen vill försöka ta hand om alla. Och självklart så måste vi ge den här tjejen ett hem. Och jag blir skitirriterad på den här tjejen. Hon springer efter mig hela tiden. Hon vill köpa mina djur, säger hon hela tiden. Jag vill inte att hon ska köpa mina djur. Jag vill ha dem själv! Titta, du springer hon efter. Hon är ju världens värsta stalker. Titta. Hon ger inte upp. Oj, förresten. Vad heter du förresten? Gaga. Är det Lady Gaga vi har adopterat här eller? Jag har ingen aning. Vi går hem i alla fall med Gaga. Och så får vi väl se vad som händer. Och våra staker följer efter. Sluta. Okej, jag vet precis vad vi ska göra för att bli av med staken. Nej! Hon snodde vårat barn! Hon snodde den. Var tog hon vägen? Där är hon. Nej, det där är mitt barn. Det där är mitt barn! Jag vet bara, vi kan göra en sak. Och det är att följa efter henne. Fy fasen! Hon snodde mitt barn som jag skulle adoptera. Titta, hon är så nära som snor barn. Alltså, vad händer nu helt enkelt? Och så släpper hon henne där. Hon försöker locka mig med det här barnet. Jag förstår. Oh, titta! Det här barnet springer iväg från henne. Nej! Nu drunknar det ju. Jag måste ta barnet före henne. Kom igen då. Kom igen. Pick up. Jajamän! Yes! Vi fick henne! Nu kommer du inte tillbaka. Nu kan du inte ta våra barn här som du vill.
Okej, jag tror att hon har gett upp nu. Jag tror hon definitivt har gett upp. Titta, hon är ju superduper arg. Hon är ju superduper arg för att vi har snott hennes barn som hon snodde av mig som... Ja, jag vet inte, det här är bara hundligt. Alltså, jag måste säga det. Hon ger inte upp. Hon är helt galen. Vi måste göra så här, vi måste låsa för alla så att ingen kommer in. Dock så måste vi försöka bjuda in vårat nya bebis och invita den till familjen på något sätt. Alla har blivit helt tokiga verkligen, hon håller på att snor mina barn. Jag ska bjuda in det här barnet till min familj så får vi hoppas på att det här går vägen. Så, nu ska vi se här. Nu tar jag det här barnet och nu är ingen som får komma in förutom mig och det här barnet. Åh, äntligen har vi blivit kvitt staken. Jag lovar, hon står säkert utanför och försöker komma in. Hon är utanför fortfarande här och försöker komma in. Men hon kan inte komma in för att vi har låst för henne. Åh, vad skönt. Nu kan vi äntligen ta hand om ga-ga-ga-ga-ga-ga. Eller vad var det? Ga-ga-ga. Så kan vi äntligen ta hand om ga-ga-ga. Vad härligt. Men det börjar bli lite mörkt. Så jag undrar om vi ska lägga lilla ga-ga-ga här. Och Candy ska också få sova. Sådär. Vad härligt. Jag tror också att jag ska sova. Vad gör du med det där svärdet i handen? Vad gör du med svärdet? Okej, det här ser ju helt livsfarligt ut. Vad är det med den där barnet egentligen? Oh my god. Okej, jag förstår precis vad de menar med att man kanske ska vara lite försiktig när man adopterar ett barn som man inte har någon aning om. Hon är helt galen. Jag måste verkligen säga, helt galen. Jag tror vi faktiskt stänger dörren här. Och, åh nej. Det känns som att hon försöker ta sig in här. Åh nej. Åh, oh, hon är inne! Vi springer ut på en gång. Okej. Lita inte på att adoptera vilka barn som helst som finns i Adopt Me, jag lovar er. Okej, vi springer ut. Och våra stalker är kvar! Tänk om de jobbar i team! Tänk om det är så, tänk om de båda jobbar i team! Vänta, nu kommer ju faktiskt den här barnet hit. Åh nej, tror ni att det här är de nya skurkarna i Adopt Me eller? Det känns som att de här jobbar i ett team här nu. Vad är det som händer här nu? Jag vet inte om jag vågar gå in i mitt hus längre när jag har både den här staken och det här väldigt läskiga barnet. Jag tror faktiskt vi får dra hem till Tommy, även fast han bor mycket mindre. Men jag lovar er, det är mycket, mycket tryggare där. Under tiden jag håller på att springa iväg till Tommy så får ni inte glömma att kolla in den här videon på sidan. Ha det bra nu. Hejdå!